Hej och välkommen till Sims Kandoris YouTube-kanal. Det här är ett helt nytt spel, eller rättare sagt en intro till ett spel. Jag kommer inte avslöja vad det är för någonting, för att det är lite av en tävling. Jag kommer inte dela ut något pris, för jag har lite problem med att skaffa fram simpoints och sådär, eftersom jag inte kan betala med mitt bankkort på The Sims Store. Men i framtiden kanske jag gör någon tävling också, vem vet. Men just nu så är det bara äran ni vinner om ni kommer på vad det här är för någonting. För det här huset, ja, hela den här gården, den existerar i verkligheten. Jag har varit där och det är inte alls säkert att du har varit där, men jag vet inte, alltså chansen är extremt liten att du inte skulle ha sett det här huset någonstans någon gång. För det är en känd gård, detta. Så gott som alla i Sverige åtminstone, och i många andra länder, har sett den här gården. Mer än så säger jag inte, för annars blir det för lätt. Det här är ju huvudbyggnaden, det syns ju ganska tydligt. I verkligheten så är det nog faktiskt mindre än så här, men i Sims så går det inte att trängas. Alltså de har väldigt, väldigt svårt för att fösa ihop möbler och sådär. Alltså det är begränsat, så jag fick göra det lite, lite större för att det skulle gå. Och det samma gäller ju trappor och sånt där. Egentligen är trapporna mycket närmare dörrarna här, men Sims är begränsat såklart, även om man kan göra väldigt mycket. Eftersom huset är så litet så gjorde jag till en extra utbyggnad här. Den finns inte i verkligheten och inte den här altanen heller, men min kamera hoppar. Men altanen finns inte och den här utbyggnaden finns inte i verkligheten, men jag behövde ha det utrymmet, så jag valde att göra så. Det här huset, det är ett speciellt hus, men jag ska inte avslöja vad det är för hus. Det här huset är ett litet hus. Jag vet inte vad jag ska säga mer om det, för att jag kan inte säga vad det heter, för då förstår ni precis vad det är för någonting utan att behöva tänka. Men det här huset ska egentligen vara mycket lägre. Det är mycket mindre än det huset, men det är ändå två våningar. Och jag kan ju inte bestämma storleken på våningarna såklart. Spelet är ju begränsat på det sättet att en våning är alltid så här hög. Så då fick det bli lite större än vad det är i verkligheten, helt enkelt. Och stallet här, det är egentligen inget stall i verkligheten, men jag behövde ha ett stall någonstans. Jag tror att det finns ett stall här långt bort i verkligheten. Jag vet inte riktigt vart det är. Men det finns en byggnad här som är någon slags förråd, tror jag. Den är i storlek med den här lilla byggnaden här. Men eftersom jag ville ha ett stall så måste den vara två våningar hög i spelet. Så den fick bli mycket större än vad den är i verkligheten. Det här lilla huset, det är en av de centrala byggnaderna på den här gården. Jag kan inte säga vad det är för hus. Alltså, det är väldigt hemlighetsmakeri just nu. Men jag kan inte avslöja namnet på det här huset. Men den är viktig. När man ser en överblick av gården så ser man, om man vet hur det ser ut, så ser man några saker som inte riktigt stämmer. Kohagen heter det väl? Ja, kohagen ska egentligen vara här ute någonstans, men tomtgränsen är där. Det är en 64x64 gård, eller tomt, men det fick inte plats att bygga precis som det är i verkligheten. Så kossorna fick vara där eftersom det
är lite tomt här. Så kohagen ska egentligen vara här, och så finns det en hästhage här, och en svinstia finns det nog också här, men svinstian, den bryr jag mig inte om att lägga till överhuvudtaget, eftersom det inte finns några grisar, tyvärr. Alltså, det hade ju varit superkul med grisar i spelet också, men ja, de kunde få jaga tryffel eller vad som helst. Hoppas det kommer någon gång. Hur som helst. Allt sitter inte exakt där det ska vara, men det mesta har jag försökt att få till. Traktorn och traktorbanan finns ju inte där i verkligheten heller. Men i övrigt så har jag försökt ha det så verklighetsnära som möjligt. Jag har köpt en kohage. Vad heter den? Mejerifollan, gräddhyllan. Märkligt namn. Jag kommer aldrig ihåg det. Jag har skrivit ner det här. Den följer med i sättet, farmarfolkets färska sätt. Jag tror att det här kommer bli jätteroligt. Alltså, mina simmare är alltid så här lite lantliga av sig. Inte de som jag har visat för er, kanske inte ens på min blogg. Men när jag har spelat privat och sådär, så är de alltid ute på landet. De har trädgårdar och ja. Så det här är verkligen, ja, jag vet inte, helt underbart. Jag har längtat efter mer så här lantgårdsgrejer till Sims. Och nu är den här. Kossorna, kohagen. Man kan mjölka dem, man kan få smaksatt mjölk och milkshake och jag vet inte, jag har inte spelat, så jag vet inte vad man kan göra än. Men jag har läst att man kan göra en hel del med dem. Så jag tror att det kommer bli jättekul. Jag har också köpt en traktor. De här grejerna har jag köpt från The Sims Store. Såklart. Men traktorn, det är farfars plantage. Det är ett sätt som kommer med den här traktorn. Och den kan gödsla och skörda och vattna plantor. Och så kan man också åka på den för nöjes skull, för de tycker att det är roligt att åka i den. Har jag, om jag har förstått det rätt. När jag byggde den här gården så fick jag lite problem med att bygga den här banan som traktorn ska köra på. Eftersom det måste vara liksom, alla de här delarna ska passa varann. Och när det är korsningar, jag provade med att ha en korsning och jag ville egentligen att det skulle gå runt hela gården. Men det gick inte, eftersom den blev något fel. Det gick jag att bygga det så, men traktorn hade inte kunnat köra. Och jag vet inte vad jag skulle behövt göra för att det skulle bli bättre eller rätt liksom. Så ja, det är en liten varning, för att det är inte jätteenkelt. Men vill man ha en enkel bana på det här sättet, så går det, då är det inte alls svårt att snubbla på orden här. Men ja, då, jag vet inte. Jag tror att det är värt att köpa den. Ursäkta, det hände någonting med min dator. Jag vet inte vad den sysslar med. Men hur som helst, så jag tror att den kan vara värt de simpointsen. Jag är inte helt säker, för jag har inte provat den. Men jag ser fram emot att testa den. Vad är det mer jag behöver gå igenom? Jag har ett hönshus. Den har jag haft ett bra tag. Jag har aldrig sett att det ligger ägg här. Så det är, jag vet inte vad jag har levt i för värld. För jag har använt den ganska mycket. Och jag vet att man kan plocka ägg. Och det kommer kycklingar om man inte plockar äggen. Och sådär. Men jag har aldrig sett äggen här. Så det är lite konstigt. Hönshuset är ganska roligt. Man kan bråka med den onda hönan som heter Charles av någon anledning. Jag fattar inte hur de tänkte när de döpte den till Charles. En höna med ett mans namn. Ja, nej. Jag hade döpt om den
till något annat, Agda eller något. Men man kan bråka med den och man kan också rådfråga höna och sådär. Den är rolig. Det var den också, ja. Vad heter den? Jag vet inte. Men... Trädgårdsstation kanske, av något slag. Jag minns inte vad den heter. Men den vattnar blommor, eller inte blommor, men vad heter det? Så här som man planterar. Grödor. Den kan gödsla, vattna. Och sen så kan man prata med sina grödor i en så här megafon. Och den framkallar också frön. Och man kan också, vad heter det? Identifiera okända frön. Det är inte alltid det funkar, men det funkar. Jag har provat den lite grann, men jag är inte alls liksom bekant med den, så jag vet inte exakt hur den funkar. Nu har jag babblat alldeles för länge, känns det som. Men det ska bli jättekul att börja spela det här spelet, för att, alltså, jag vet inte. Jag blir helt varm inombords när jag tänker på att jag ska spela detta. Det är jättespännande och jag hoppas att ni också kommer att tycka att det ska bli intressant att titta på. Och ni får jättegärna gissa på vad det här är för ställe. En del kanske känner igen det på en gång, men andra kanske får fundera en stund. Men jag är... Alltså, jag blir förvånad om ingen skulle känna igen det, för att det är ett välkänt ställe, det här. Ursäkta. Ja, det finns väl inte så mycket mer att säga just nu, men kom tillbaka och titta på själva spelet när jag väl sätter igång. Jag vet inte när det blir, så... Prenumerera på min kanal så missar du inte starten på det här spelet, för att det kommer bli roligt, hoppas jag. Jag kan ju inte lova någonting i förväg, men jag har stora förväntningar på det här. Men ja, vi ses helt enkelt. Jag är jätterolig på att avsluta mina klipp. Men ha det så bra allihop. Puss puss, sull sull.